Hej på er! Som ni hör så är jag nära höns och ska idag igen ge dem mat, torka lite kaka och plockägg. Det är så mång på hungro tror jag. Följ med igen och ska vi se om vi hittar några ägg. Hallå! Hej på dig! Va? Oj, var inte rädd för mig, jag är nog snäll. Nåja, nu ska vi gå på skattjakt. Har vi nöjer? Åh, jag ser. Ett ägg. Åh, hej. Det här är toppen. Är du fin? Fina gubben. Och så tjängar hans. Får vi ut och kasta mat åt dem. Hej Podde! Kommer du in då? Hej Toppen! Sådär! Riktigt perfekt! Och så locket på!